urbana trädgården, det är ju de här moderna stadsmänniskornas trädgård. Det är ju liksom ett fantasifoster kan man väl säga, att vi har hakat upp den här sommarkollektionen på olika typer av trädgårdar. Jag är ju natur- och trädgårdsmänniska, så att när vi hittade den här tråden så kändes det jättehärligt. Ja, det är väl det här med lokalproducerat och närodlat som har gett sig olika uttryck. Och ett av de här uttrycken är ju att människor i staden har intagit olika områden som till synes ingen bryr sig om och så gjort det till en odlingsplats. Alltså, för mig är det ett sätt att vara kreativ. Alltså, det är en särskild möjlighet att att skapa någonting. Alltså, det är mycket kunskap man saknar när man inte har tillgång till någon trädgård eller inte är uppväxt med trädgård, för man har bott i stan hela tiden. Och det är bra och viktigt att man får sådana kunskaper. Man kan se hur livsmedel blir till och man lär sig ju på ett ganska enkelt sätt ganska många saker. I kollektionen så ser man ju de här olika typerna av trädgården. Man ser allt det här gröna, blommiga, som är woodlands, som är den här skuggiga skogsträdgården. Och så ser man då nyttoträdgården, som är de här, alla de här morötterna och rödbetorna och gurkorna och allt det där. Och sen har vi då den där urbana trädgården som då mera illustrerar stadslivet, så att säga, i staden. Vi har gjort ett par såna här arbetarhängselbyxor, gjort en liten väst. Vi har också olika små lediga klänningar som passar att använda när det är varmt och man jobbar i trädgården. Att så kan man väl säga att det här trädgårdstemat är speglat. Men allt det här går ju naturligtvis också att använda som helt vanliga kläder. Uppfattar ju kunderna också, ja, att det här är vanliga kläder som man kan använda när man har lust. Alltså, det är, för mig är det en stor möjlighet att skapa gemenskap. Det är att tänka hur kan det vara roligt och attraktivt för folk. Det har lärt mig jättemycket, alltså, om odling, men också om hur förening fungerar. Alltså, många olika saker. Som en stor praktik. Den här väldigt själviska 80-talseran börjar liksom tonas ut och att man söker med det här kollektiva och den här gemenskapen som man finner i att arbeta tillsammans och göra saker tillsammans. Jag tror att det är ett tydligt inslag i en kulturförändring som i alla fall jag har gått och väntat på länge.